Herregud, det är väl inget svårt att vara polis. Det är ju bara att vara grå och tjock och frånskild alkoholist så löser sig utredningen av sig själv. Se bara på Kurt Wallander och Martin Beck. Men att vara bibliotekarie däremot, det anses inte lika fint. Men vi kan ju inte slå ner folk med batong så fort de är lite tjatiga. Men jag klarar mig utan batong. Det går lika bra med en häftapparat, det gör precis lika ont. Varför görs det inga filmer om hårdkokta bibliotekarier? Inser de inte vad kommersiellt det skulle vara?